It's getting light in here, so turn. Och det blir ljusare igen. Oh yeah! It's getting light in here, so turn out all the lights and take off all your clothes. Let's make love. Nej, går den här? Lite palm trees. Palmtrees. Hej, ja. Nä, nä. Hakuna Matata. Va? Den kan man titta på. Men det, den kan du ju säkert... Ja. Nej, men det är en massa spindlar där uppe. Ja. Men du kan titta på den om du vill. Var det svamp? Oh! Svamparna, du vet, som myrorna äter, som bara dödar dem. Jag vill inte se dig som ett skal imorgon. Tänk om man behöver vakna upp igen till det. Ja, men det kan du göra. Jo, men... It's possible, le possible. Everything is possible. Nothing is impossible. Everything is plausible. Everything. Okay. Everything. Hej, här är ett tjockt träd. Du tog upp buste på dig innan. Nähe. Juhu. Nähe. Juhu. Nähe. På andra hållet. Juhu. Nähe. Juhu. Jag har inte pillat på det i alla fall. Nu gjorde det. It's me and my tree in Idaho. Ooh. In our tree. Ooh. The tree of life. Oh, that's a lovely picture. Art deco, I think. I don't know. Okay, well, I do. What do I know? We're just making a documentary. Yeah. Not taking pictures. No. Hey, is that... Hey, it's a bird! Anymore. It's a bird! Oh, yeah, it is. Första djuret vi ser it. Why are you sitting? Oh, it's an owl. Det är en uggla. Hej, lilla du. Alltså, det är jobbigt när man zoomar, för då förlorar man allting. Hur zoomar ut? Mm. Var är han nu då? Mm. Hej, lilla ugglan! Vilken liten uggla! Är du en bebis? Kommer din mamma attackera oss snart? Och döda oss? Ja. My gosh! Skräm den inte! Åh, lilla ugglan! Kan du vrida på huvudet sådär och bli flik? Åh nej, men nu blir han orolig då. Låt han vara. Titta, han blir jätteorolig. Kolla, vad är det? Åh, lilla ugglan. Kolla. Idaho's. Kolla, han på mig, eller? Jag vet inte. Nu ser jag honom, nu ser jag. Hej! Hej! Och kolla, som han tittar på mig. Han bara, I'm going to feed on you for a week. Hej! Hej du! Nej, men skräm inte honom, det är ju en bebis. Kom nu. Ida, gå till närmare. Han blir rädd. Idaho, you're scaring him. Look at him. Hej, jag gör en dokumentär på dig. Du, hans mamma är här någonstans. Men det kan vara en stor också. Nej, den där är jätteliten. Men det finns ugglor som är så. Den är lika liten som min hand. Men det finns ugglor som är så små. Nej, den var större än min hand. Gud, vad söt. Nej, nu är vi snart framme. Nu hör man bilarna. Vadå för störande feeling? Mm. Det är ju som att gå och prata på bajs och skit. Men... och kolla här på Geo. Kan man Geo där? Är du säker på det? Nu ska hon Geo där. Aj, det här. Hon ska Geo där. Va? Är det en väg? Fan vad sur jag blir nu. Ja, men det är ju den som var där nere. Fan vad dumma vi är. Åh nej. Kom ner hit, för det förstör våran hela grej här nu. Att folk går och pratar i telefon där uppe. Inte för att jag går och filmar med min telefon här. Men ja, anyway. Vi låtsas att vi fortfarande är i djungeln. Vi har inga bilar. Vi hör inga bilar och vi har inga människor med mobiler. Nej, vi är ensamma här. Eventuellt. Det kan vara en kvarterad väg som en sån här galen person har lagt ut. Ja, precis. Han kör där med sin läskiga, ja, precis. Och sen så letar efter flickor som vi vill, ja, med djungeln. Ja, och sen så kom han med sin motorsåg och så. Och kolla här, ja, gången, nu är vi framme. Och kolla, så hittar man den vägen och så, åh, en väg! Ja. Och så följer vi den. Och så tror man bara, åh, we're gonna survive! Ja, och så kommer han. Ja, och så bara dör vi.
med sin motor. Nu kan jag filma de jävla gräsen som du vill ha kort på. Men du tycker lite på dem, eller hur? Jag vet inte. Jo, de kommer nog med på mig. De är jättestora grässtrån här. Du kan till och med få smaka på den. Jag vill gärna ha ett foto på den eftersom att jag inte den här filmen kan. Eller så, nu har jag det kommer med på den bilden. Det är fler folk. Det är något sånt här gräs. Barfota. Ja, just det. Första dagen här. Det var ännu större igen. Ja, barfota gick vi igenom de här. Det var högre, men det var tjockare. Ja, fast det var ju närmare Åkerland, va? Ja, det här. Barfota. Mm, och vi halkade i gyttja. Men gud, det här är ju massa grejer som händer. Ja. Åh, det är sånt här gräs som alligator eller där. Alligators. Nej, raptorer i Jurassic Park. Ja, ah, just det. Sweet. Raptorerna kommer igenom och bara de som går sist bara. Ja, de bara försvinner. Nu ser vi snart någonting börjar röra sig. Ja, och då ska vi bara närma så har vi så ser vi svansarna bara. Och vi bara oh! Och då bara börjar vi springa, men vi... Och då så... It was alive! Som inte du fick med oss. Kolla, här står han och pratar. Han ser jättelycklig ut. Jag tänker att han... Jag tror han ringer sin pojkvän. Vad är det för språk? Jaha, det var den. Helt plötsligt är ute i stan. Du pratar inte om native. Native? Oh my god. Run! Jag orkar inte. Oj. För mina ljumskar. Ja, just. Du vet att hade vi blivit jagade av native så hade jag inte... Jag blev begravd i heta stenar levande tills mina ögon poppar ut. Du behöver springa dina smärtsamma smattiga ljumskar. Mm. Här nere i Zeeland. Fast man ser inte bergen här. Ja. Men de finns här. Men vi har lite bilder. Jag har varit uppe i ett berg just nu nämligen. Vi var uppe med molnen. Ja, vi har varit eller uppe med molnen. Eller ja, fast det var väldigt låga molnen. Det var lite dimma. Ja, lite. Men nej, fast vi var inte uppe just där. Jo, det var vi ju. Det var vi. Det var där vi gick bort just där. Ja. Jag ska röka med mitt hår som sen. Han är en blomkär. Jag ska filma lite blommor åt min mamma. Hon blir glad då. Titta här, mamma. Här har du en blå blomma. Och här har du en rosa blomma. Och en mörkrosa blomma. Och här har vi lite nya mörkrosa. Mamma gillar blommor och sån här skit. Ja, mamma, den är till dig. Och sånt skit. And just stuff like that. Look, mom. My hair is your most precious flower. Yeah. Jag skulle vilja visa den filmen för mina auto. Jag kan göra såna klipp, alltså typ att man gör still, man stoppar, pausar filmen så att man har en bild och sen så tar man den bilden. Men jag har kort på Greta. Ja, men det blir med. Ja. Jag filmar med. Det är lite annat.